Ja. Här inne joxas det. Här inne har vi baconen och plankan och hela programmet. Uppstädat. Och även här var det visst uppstädat. Ordnar vi. Lite förbannat hade korken åkt på igen. Ja. Tar vi en rice bit. Har vi här. De andra börjar bli klara där. Jag dricker den för sakta. Köp. Stänger dörren. Jaha. Får vi se om vi smakar rätt. Om den var god eller vad den var.